Morjens, jag är Oliver Sandin och under coronatiden så har jag mest längtat efter min idrottsgren, vilket är handboll. Det är många träningar och matcher som har gått i spillo på grund av pandemin. Under coronatiden så har jag saknat mest att träffa sektingar och att resa. Hej, ni heter Arthur. Vad jag skulle säga att jag saknar mest under den här coronatiden är helt det här normala läget. Att kunna hålla på med helt normala saker utan att behöva vara rädd för att bli smittad. Hej, jag heter Julia. Under coronan har jag nog mest saknat att kunna leva ett normalt liv utan att behöva tänka på det. Och också att vissa traditioner har liksom förstörts. Sen corona får mig att irritera, eller jag blir irriterad på egentligen själva corona. Och sen just personer som är masshysteriska. Det som har irriterat mig mest är att ha skolan på distans eftersom inlärningen går mycket trögare än under närundervisningen. Jag har blivit mest irriterad då människor inte har använt masker. Jag skulle säga att jag har varit irriterad den här tiden har såklart varit hur envist och oförutsägbart det här viruset är. Något som har lidit mycket med den här coronatiden. Och vård för mental hälsa är såklart ett mycket bra exempel på det. Och jag skulle önska att insamlingen går till den som haft det svårt under coronan. Och jag skulle vilja att insamlingsmedlen går till folk vars liv har försvårats på grund av corona. Till sist så skulle jag vilja att insamlingsmedlen går till att hjälpa unga inom skolan. Tack så mycket!